Intervju med Amar och Linus. Ni sitter här för att förra veckan så var ni uppe med det sista laget och spelade. Seger 9-3. Amar, 4 mål. Yes. Kan du berätta något kort om det? Ja, det var kul. Det var kul. Det ryktas som att du gjorde mål efter 3 sekunder. Ja. Hur gick det till? Nej, avspark så... Vi hade en annan plan innan. Att vi skulle rulla ner på backlinjen först och sen slå upp den på oss. Anfallare. Trycka upp laget, men såg min chans. Målvakten var ute. Långt ute, så prova. Tyder det här på att du har ett bra tillslag eller hade du medvind? Nej, både och. Ja, men det är bra. Linus, även du 4 målsskytt. Spelar ni anfallspar tillsammans? Ja. Känner ni att ni verkligen känner varandra och det är därför som ni lyckas så bra? Ja, vi hittar varandra bra tycker jag. Ja. Linus, gjorde du något spektakulärt? Jag menar, målet 3 sekunder är ganska imponerande. Något av dina mål uppe i krysset eller liknande? Något du kan berätta? Nej, det blir igenom några sekunder fri mot målet. Enkelt? Ja, ganska. Ni båda två unga forwards i forwards Division 1-trupp. Hur ser ni på det? Hur känns det? Kul. Roligt att få till läget. Spelar tränas i så hög division. Amar, du var med i Karlslund förra året i Division 3. Känns det ett stort steg att gå upp till Division 1? Ja, det är ganska stort. Ganska stort. Det skiljer ganska mycket. Tempo... Matcherna spelar individuellt, skiljer ganska mycket. Linus, hur har din försäsong varit? Hittills? Ja. I år, ja. Sådär. Det har gått bra på de matcher jag spelar med laget. Vad är din mål? Träningen har gått ganska bra också. Din målsättning med BK Forward den här säsongen? Har du någon redan? Få... Så mycket speltid som möjligt i Division 1. Amar, din målsättning? Ja, det är likadant här. Det är bra. Landslagssamling också går rykten om båda två. Hur nära är ni ett pojklandslag? Ja, jag vet inte riktigt. Det är svårt. Ja, men det är ganska svårt. Det finns många bra anfallare? Ja, finns det. Alla är ganska bra. Då vill jag tacka för det här. Otroligt kul att se två unga anfallare i BK Forward som troligtvis kommer göra succé nu 2012. Tack. Tack.